Nåja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa Balti för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. För din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 saunaa. Vi ska vara bastu, hångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader, noja. Bara bastu, hejta på så släpp din bara i. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader, noja. Bara bastu, hejta på så släpp din bara i. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Ja, just ja. Häll på vatten och med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Steitin lakkar, ja, ja. 1, 2, 3 saunaa. Vi ska vara bastu, hångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader, noja. Bara bastu, hejta på så släpp din bara i. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu.